God kväll och välkomna till Tvärsnytt som behandlar följande idag. Strid om centrumled i Karlstad. Vägen ska byggas trots att en majoritet av politikerna är emot. Miljöbuss räddningen för avgaseländet i Örebro. Ny stadsbuss kan minska avgaserna med 30%. Fisket förstörs. Ortsbefolkningen protesterar nu mot ny älvutbyggnad i Värmland. Men det börjar med konflikten mellan privattjänstemännen och arbetsgivarna som nu är över för den här gången. Vid middagstid sa först PTK och sen SAF ja till medlingskommissionens bud som innebär cirka 9% till tjänstemännen under en tvåårsperiod. Det tog medlarna 3 veckor att ena PTK-förbunden och arbetsgivarna, SAF och Verkstadsföreningen. De senaste 2 dagarna sedan strejken och lockouten sköts upp har parterna haft direkt kontakt med varandra. Kontakter som varit avgörande för att ro avtalet i hamn. Överenskommelsen nu är en stor seger för medlarna som har genomfört ett mycket komplicerat medlingsarbete. Den svåraste frågan har varit löneglidningen. Nu ska parterna på nytt diskutera lönehöjningar utöver det centrala avtalet efter årets slut. Då finns statistik som underlag. Avtalet löper nu på 2 år och ger en nivåhöjning i år på 3,7% från 1 april och nästa år 2,5%. Med en löneglidning på 1,5% ger avtalet 9% över 2 år. Lägsta lönerna höjs ordentligt och alla får minst 400 kronor i lönehöjning i år. Avtalet för tjänstemännen inom verkstadsföretagen är nästan identiskt. Skillnaden är att verkstadstjänstemännen får löneökningar 3 månader tidigare och att restidsersättningen blivit bättre. PTK-arna på ASEA i Västerås firade avtalet med tårta idag. De fackliga förhandlarna i Stockholm fick klart godkänt. Speciellt välkomnades låglönesatsningen och höjningen av ingångslönen med upp till 20%. Är avtalsuppgörelsen någonting att fira, tycker du? Jo, jag tycker i och med att avtalets utformning att de lägst avlönade fick ett kronpåslag, tycker jag är bra. Det tycker du var det viktigaste? Ja, sen att de höjde lägst lönerna. För att en 18-åring som går för 5,1 i månaden, det går inte att leva på. Vi känner som att det här är en bra resultat av det arbete som har lagts ner för att få det här avtalet. Hela dagen har medlemmar hört av sig, men ännu är det för tidigt att säga exakt vad avtalet ger på ASEA. Det återstår lokala förhandlingar som brukar vara kärva. Nu är ett centralt avtal avklarat, men därtill att komma till medlemmens plånbok tar normalt ett halvår. Och kärva lokala förhandlingar kan det troligtvis också bli på Skoghallsverken i Värmland. Avtalet blev så dyrt att vi nu måste minska kostnaderna med 10%, och det kan bland annat innebära personalminskningar, uppger företagsledningen. Och reportrar här, det var Thomas Axner och Bernt Kviberg. Så till en vägstrid. Trots att en majoritet av politikerna i Karlstad är emot en ny trafikled så kommer de att rösta fram den i fullmäktige. Och det handlar om den omdiskuterade Hagaleden. En trafikled som kostar 80 miljoner att bygga och som Socialdemokraterna nu har bestämt sig för. Här på Hamngatan i centrala Karlstad ska Hagaleden mynna. 77 miljoner kostar leden som ett starka protester, bland annat för att den går nära många bostadsområden. Hagaleden har dessutom blivit dubbelt så dyr som före valet. I bästa fall blir kommunens kostnad 28 miljoner, i värsta fall över 40. Av politikerna i fullmäktige är Moderaterna för leden, Socialdemokraterna splittrade och de övriga emot. Räknar man i röster blir det 30 för och 31 emot. Men eftersom det inom socialdemokratin är knapp majoritet för leden kommer alla att rösta enligt partilinjen. Och i fullmäktige blir istället röstsiffrorna 42-19 för en utbyggnad. Det är ju majoritetsbeslut som vi får rätta oss efter. Vi har ju den principen. Det är ju demokratins spelregler. Att det är ju alltid någon som får ge sig. Så är det ju alla frågor. Men är det riktigt att majoriteten ska ge sig? Det kan man ju diskutera, men den principen har vi ju. Vad är det som är så bra med Hagaleden? Ja, bra. Det är ju det att det ger ju en viss lösning. Där vi befinner oss nu exempelvis är det ju kaotiskt ett par timmar varje dag, kan man säga. Det är en stark trafik som går och den går ut mot Rutsvägen sen och gör det väldigt besvärligt, speciellt då för äldre att kunna ta sig fram där ute.
Det var 26 år sedan man började diskutera Hagaleden, så det är många som har hunnit bli gamla sedan dess. Mer om trafik. Avgaser och trängsel, det är det som skapar Örebros busselände. Och idag så diskuterar man vad man kan göra åt avgasproblemet. En helt ny miljövänlig typ av buss istället för de vanliga dieselbussarna. Det är ett alternativ som intresserar politiker och tjänstemän i Örebro. Varje dygn passerar 1500 bussar Drottninggatan och Storgatan i Örebro. Bussarna spyr ut avgaser och utsläpp. Halterna av framförallt kvävedioxid överstiger de som Världshälsoorganisationen rekommenderar. Det här är med andra ord en hälsovårdlig miljö. När tänker ni göra någonting åt den här situationen? Ja, vi jobbar för att vi snabbt ska kunna börja genomföra förbättringar av situationen på stan. Vad vore det bästa för miljön? Det finns lite olika lösningar och en idé är då att vi ska ha miljövänligare bussar som inte släpper ut så mycket gas på stan. En annan är att vi ska se över linjesträckningen. Hur då menar du? Att bussarna ska gå utanför stan? Ja, att alla bussar inte går över Storgatan och Drottninggatan. Här ser man då placeringen av tryckakkumulatorerna i den här bussen. Här står politiker, tjänstemän och miljöfolk och begrundar den nya miljöbuss som är aktuell för Örebros del. Den har tryckakkumulator och släpper ut cirka 30% mindre avgaser än en dieseldriven buss. Men för att få en bra miljö måste bussarna spridas ut från gyttret på Storgatan och Drottninggatan. Och då finns en idé om att låta resenärerna åka från centrum ut i bussarna med en eldriven citypendel. En slags korsning mellan buss och rullande trottoar. Men den idén är ganska avlägsen ännu. Vi ska fortsätta på miljötemat. Just nu håller Värmlands Energi på att informera ortsbefolkningen i Östmark norr om Torsby om det ändrade Viggen Mangen-projektet. En kraftverksutbyggnad som ska ge 25 miljoner kilowattimmar om året och kosta 50 miljoner kronor. I utbyte mot svåra miljöingrepp och fördärvade fiskevatten. Värmlands Energis omarbetade utbyggnadsförslag utges för att vara ett attraktivare alternativ än det ursprungliga, både ekonomiskt och miljömässigt. En älv räddas, Mangslidälven, och vattnet leds nu i en västlig bana med bland annat en ny kraftstation vid sjön Röjden. Viggen sägs i kraftbolagets information till hushållen förbli oförändrad, men också den kommer att drabbas av regleringen. Det är ju vilseledande det här. Ingen förändring i Viggen. Det innebär ju att det blir torrlag som det var ment ifrån början. Men många tror ju att det ska vara kvar vattenståndet som det är nu. Men det kommer att fördärvas fisket och allt? Ja, som sagt, utan vatten finns ingen fisk kvar. Värmlands Energi har redan fått alla nödvändiga tillstånd för en utbyggnad av de aktuella vattendragen. Och tycker det är mycket angeläget med ett nytt energitillskott. Ja, det är klart att om vi ska öka vår självförsörjningsgrad så måste vi göra det. Är det här det enda alternativet? Ja, vi har inte så många att välja på, men det här är ett som vi har fått tillstånd på nu som vi tycker att vi bör ta i anspråk. En leverans av energi förstås, men jag tycker inte att den ska bygga ut när den ena älven är utbyggd, tycker jag att det kan ha byggt ut den här. Jag tyckte inte. Till jag tillviggar då förstås, som jag menar det. Du skulle ha sparat den? Jag ska ju spara den. Jag tycker jag. Vi har arbetat för det hela tiden, men vi står här nu och kan inte annat. I år så firar amatörspelen i Örebro 10-årsjubileum. Det är en för Norden unik form av teater där varje amatörgrupp svarar för sin del av en föreställning som växer fram under ledning av Ecke Olsson från Länsteatern. Örebro är en ovanligt livaktig amatörteaterstad och imorgon så är det alltså premiär på amatörspelen. Följ med oss in på Örebro teater. Melodin är densamma, år efter år på amatörspelen. Människorna är alltid nya. Av de 60 amatörer som är med i år har bara en varit med förut. La, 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 la.
Kan inte äta nu? Jo, vi måste smaka på huvudrätten. Målet med amatörspelen är att alla ska ta aktiv del utav... Vad tycker du är meningen med amatörspelen? Ja, för det första är det ju väldigt roligt. Och sen så tycker jag att det här är ju ett unikt tillfälle för alla amatörteatergrupper och dels komma tillsammans och lära känna varandra och dels kunna få hjälp med att utnyttja alla de här tekniska grejerna som går ut, tycker jag, på en teater. Va? Vi har ljus och vi har ljud och vi har dekorgrupper som hjälper oss och vi har, nu pratar jag som skådespelare själv då alltså, och vi har regihjälp av Ecke framför allt som gör att man liksom kliver en bit därifrån och fram till dit, va? Och det blir ett kamratskap, särskilt i en sån här samling. Man är 60 personer och genomför ett sånt stort jobb tillsammans. Kan det inte vara någon mer blomma eller någon mer som kommer ur munnen? Vi bryter så fort det är något fel. Vi får inte lämna några tekniska fel bakom oss. Amatörspelen är skådespelaren Ecke Olssons verk. Han kom med idén för 10 år sedan. Han håller i spelen, han leder och regisserar dem. Och att spela amatörteater, det är inte detsamma som att egentligen vilja vara proffs. Nej, inte alls. Att de egentligen vill vara proffs. Nej. Alltså, jag kan säga att det är ju 600 människor som har passerat amatörspelen under åren. Jag kan säga att de 600 så är det väl 15 som har haft någon ambition av att bli någon professionell skådespelare. Högst. De andra tar det alltså som ett naturligt sätt att berika sin fritid. Men är det inte så att om man håller på med amatörteater så är det ofta, det verkar som det är lite roligare? Ja, det är roligare. Ja, det är klart. Varför roligare. Varför är det roligare då? Ja, jag menar, det är så oändligt roligt. Alltså det finns ingen gräns över hur roligt amatörteater är. Eller teater. Det finns ingen annan konstart i världen som kan... Så, jag menar, det är lite roligt med musik och lite roligt med litteratur. Teater är allt med. Jag menar, du förstår hur mycket roligt det kan bli. Nej, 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 en våt tiger! Ännu farligare än en torr tiger! Farbror! Ursäkta mig, man kallar mig till min observationspost. Det blir fel här alltså. Man ser inte vad som sker bakom här. Skulle man inte... Regeringen beslutade idag om utvisning av en syriansk familj i Örebro. Men polisen kommer inte att verkställa utvisningen. Örebro polisen menar att familjen som har ett svårt handikappat barn har en sån besvärlig situation att man inte kan utvisa den. Polisen hänskjuter nu ärendet till Invandrarverket ännu en gång och hänvisar till humanitära skäl. Och med det så är vi framme vid vädret. Det kraftiga högtrycket ligger kvar ute på Atlanten. En mindre högtrycksrygg är på väg in över västra Skandinavien och ett frontsystem på Norska havet närmar sig. I tvärsnyttområdet så avtar den nordliga vinden och det blir rejält kallt. I norra Värmland så kan det till och med vara minus 20 på vissa platser. Morgonen blir klar med svaga vindar och det gör att temperaturen stiger raskt på förmiddagen. På eftermiddagen så kan det bli några plusgrader. Dagen blir rätt solig, men moln från väster drar in efterhand över Värmland. Mot kvällen så kan det komma snö längst i väster. Vindarna blir svaga och växlande. Och därmed så är tvärsnytt slut. Vi kan till sist meddela att isen har gått upp på Klarälven och våren är här. Och för oss återstår bara att cykla ut i verkligheten, mer eller mindre bekvämt. God kväll. Rapport torsdag den 10 april.